Då har ni katetern på plats. Ni har valt ett medel. Ni har gett en bolusdos. Och så gäller det här underhållet av förlossningsepiduralen. Och här finns det flera alternativ hur man fortsätter. Då finns det någonting som heter intermittent top-up. Det är en barnmorske administrerad bolusdosering. Då fyller barnmorskan på epiduralen då mamman önskar i en top-up som kan vara med intervall på 30, 45, 60 minuters intervall beroende på när mamman känner att hon behöver mer smärtlindring. Det är beroende av barnmorskans tillgänglighet och lyhördighet och det är risk för smärtgenombrott. Och barnmorskan blir upptagen. Hon är en upptagen person. Hon har massor av arbetsuppgifter. Men en pump, tycker jag, kan ju ersätta just den här arbetsuppgiften. Så att nackdelen med metoden, det tycker jag är dels är det risken för smärtgenombrott och dels är att metoden ökar barnmorskans arbetsbörda. Sen är det också en hygienisk nackdel med ett öppet system om man tar isär och tassar på saker. Och dels så skulle man kunna tänka sig, om man inte är jättenoga, att det är en ökad risk för förväxling. Man går och låser ut en spruta och det kan vara en risk för förväxling i det läget. Fördelen är ju den här individuella titreringen och att mamman slipper vara kopplad till en pump. Sen har vi kontinuerlig epidural. Det låter ju jättebekvämt. Man lägger den ner, man kopplar på en pump så får tuffa att gå. Men så är det inte, för one size fits all, det stämmer absolut inte. Så om man vill ha en bra epidural så kräver det utvärdering och dosändring. Så den här är egentligen ganska arbetskrävande. Dessutom är det visat i studier att det är högre risk för botoblockad och det är större läkemedelsåtgång. Och där har vi ju liksom sagt att man ska försöka reducera risken för överdosering. Ja, det här är bara en bild på en annan pump som elastometrisk som man vissa använder. Då kommer vi in på patientkontrollerade metoder. Patient Control Epidural Analgesia, PCEA, utan bakgrund. Då är det den enda rent patientstyrda metoden. Det ger en individuell dosering. Det visar att det ger den lägsta genomsnittliga genom läkemedelskonsumtionen. Det kan vara en fördel vid tidig epidural, för de tidiga i sitt verkarbete då är de väldigt lätta och smärtstilla och då trycker de inte så ofta. Men de har sin bedövning, de känner sig trygga med den. Och sen när verkarbetet fortskrider så kan de trycka oftare och oftare och titrera sin egen smärtlindring. Nackdelen kan vara om man har språkproblem och man inte kan förklara för mamman hur det här fungerar. Det kan också vara en nackdel nattetid om mamman vill slumra mellan verkarna och inte vill bli väckt av att de börjar göra mer ont. Och sen är det inte alla som vill styra själv. Men en lämplig regim där av någon av de här läkemedelskoncentrationerna som jag nämnde, 4-5 ml i bolus, en lockouttid på 10-20 minuter är lämpligt. Det här är min favorit. Sen finns det PCEA med bakgrund. Och då är ju det egentligen en kontinuerlig infusion men med möjlighet till patientstyrda extra bolusdoser. Och det kan vara bra för den som inte vill styra själv. Språkproblem, nattetid. Och det är bra, för då kan man ju sätta den här kontinuerliga infektionen lite lägre. Och så de som behöver mer kan ju trycka till sig mer då. Så att då kan man ju till exempel ha 4-5 ml i timmen och sen möjlighet till PCEA-bolus. 4-5 ml med en spärrtid som ja, det är lite olika. 20-30-60 minuter. Sen finns det en som heter Programmed Intermittent Epidural Bolus, PIIB. Och det är en maskin som är programmerad att ge bolusdoser. Eftersom det är så att bolusdoser anses som effektivare än kontinuerlig infusion. Det finns få studier men de börjar komma. De har visat lägre läkemedelskonsumtion, likvärdig smärtlindring, bättre patienttillfredsställelse. Någon studie då gav man en kombinerad spinal epidural där man satte pumpen på att 45 minuter efter spinaldosen så gav den en ny bolus var 30:e minut. Det finns något annat testprotokoll där man hade en PCEA och så gav maskinen en bolus om patienten inte hade tryckt på en timme. Det här är ganska krångligt, det är teknikkrävande och sofistikerade pumpar. Jag tror inte att det är någon som använder det i Sverige idag, men det kan vara det, men det är ingen vanlig metod hos oss.
Så jag tycker ju att PCA utan bakgrund är den bästa metoden. Och det här är då anledningen. Och här är det då, ska vi se, 94 konsekutiva förstföderskor. Och på y-axeln har jag det antal milliliter per timme som mamman har tryckt. Och på x-axeln så är det då varje stapel är en mamma. Och då ser ni hur mycket de har konsumerat, hur olika det är. En del trycker lite och en del trycker mycket. Så här ser det ut. Och skulle man då ha en, skulle man ha en pump på 5 ml i timmen, då ser ni att det är faktiskt vissa som får mer än vad de ska ha. Har man en pump med PCA-funktion, ja, men då kan ju de här då som vill ha mycket, de kan ju trycka in sig. Men det blir faktiskt några som får mer än de behöver. Och det ser likadant ut hos omföderskor. Det här är 53 omföderskor, samma här då. Ser ni? Och det som är att alla de här mammorna, de har VAS 9-10 från början. Och vi kan inte se på dem vem som bara kommer trycka så där lite och vem som kommer trycka så där mycket. Så att det är en väldigt stor individuell variation hur mycket läkemedel man behöver. Och sen, det här finns ju inom smärtforskning jättemycket. Och det här är bara ett sätt att visa. Vi har ju vår genetiska disposition, vi har olika farmakokinetiska uppställningar hos olika patienter. Och det finns till och med visat att beroende på vilken tid på dygnet man ger läkemedlet så har det olika effekt. Så därför tycker jag att det är väldigt bra att patienten kan styra själv. Ja, sen har jag bara några små saker som jag ville nämna, och det är att epidural orsakar inte kejsarsnitt eller instrumentell förlossning. Och det visas med den här bilden. Det här är 100 000 förstföderskor under 3 år. Det visar förlossningskliniker indelade efter epiduralfrekvens. Så att här finns det ingen selection bias. Man är inte randomiserad till epidural eller inte. Utan man bara tittar på frekvensen akuta kejsarsnitt och frekvensen instrumentell förlossning, relaterat det till frekvensen hur mycket epidural de använder. Och då kan man väldigt tydligt se här. Det här är 20-29% epidural upp till de som använder mest. 60-64% epidural. Och den här ljusa stapeln, det är antalet akuta kejsarsnitt. Och ni ser att den frekvensen är lika. Så att det här är ju väldigt tydligt visat att epiduraler orsakar inte kejsarsnitt. När det gäller instrumentell förlossning är det inte samma tydliga sak. Utan där kan man ju få någon känsla av att det ökar utefter. Men det man kan se är att de förlossningsavdelningar som använder minst epidural, de har lika hög frekvensinstrumentell förlossning som de som använder mest epidural. Så att det är inte så att epiduralen är boven i dramat, utan det finns andra saker som man kan jobba med. Jag ska avsluta med ett ord av försiktighet. De här mammorna som kommer till Sverige, som är nykomna till västvärlden, de har absolut samma rätt som till smärtlindring som alla andra, men de kräver mer av oss. Det kan vara så att vi har en språkbarriär, att vi inte kan kommunicera. Vi har kanske en mamma som inte vet vad hon ska förvänta sig av en epidural. Så det är oerhört viktigt att ni informerar mammorna om det här som vi behöver få höra för att fånga upp om det är en otrevlig komplikation på gång. Alltså motorisk blockad, somnolens, om det är några konstigheter. Att ni informerar om det, att de måste meddela sig. Och jobba alltid med tolk. Och en telefontolk är bättre än ingen tolk. Och medan ni har tolken på plats, se till att ni informerar. Våra svenska mammor, de vet precis vad en epidural handlar om. Och ni tar för givet att de vet därför att ni vet att de vet. Men de här mammorna, de vet inte vad det faktiskt innebär. Och jag vet flera väldigt tragiska fall där det har varit en del i händelsekedjan. Ja. Med det här föredraget så hoppas jag att jag gett er ett redskap för att bedriva smärtlindring vid förlossning som har god effekt, men samtidigt säker, biverkningsfri
och enkel. Tack.